Helt okej stundtals. Jag tycker vi gör en helt okej prestation, men jag tycker att domaren gör bort sig vid flera situationer. Mestadels den andra, mitt andra gula då, där jag får ett väldigt billigt gult kort. Tyvärr. Men annars helt okej match. Ja, de är bra. De har ju visat hela säsongen genom att de är ett väldigt bra lag och för mig är värdiga vinnare i år faktiskt. Jag tycker vi spelat en offensiv fotboll. Inte ändrat oss för någon eller något, utan kört vårt spel hela året rakt igenom och det tycker jag har varit våran styrka i år. Massa, jag vet inte, man kan rabbla allt, massa saker som man lärt sig nu, men det är ju en tuffare serie och 30 matcher och det spelas ända in i det sista, så att jag tycker vi har lärt oss, vi har fått väldigt mycket saker med oss i bagaget så att säga. Ja, jag upplever det som att vi är med hela tiden fram till vår utvisning. Då blir det väldigt svårt att möta Utsikten med en man mindre och de är skickliga och spelar fotboll liksom, så det är tufft, men vi gör en bra match fram till dess. Och det är allting, alltså varenda match, varenda minut du får liksom, så utvecklas du och känner på liksom, du möter bra spelare och bra lag och vi har gjort det fantastiskt i år och jag har pratat med många och många är imponerade av hur vi har levererat, så en bra säsong. Yeah, it was unfortunate that obviously it finished the way it did, but I think it was a great team performance overall, and I mean, we can't hang our heads because we had a fantastic second half of the season, and I'm very proud of how the group came together, and it's been fantastic to be a part of this team, and I know that we have brighter days ahead, so we'll be back stronger. The guys have welcomed me with open arms and stuff, and it's been a great group to be around and stuff, and I think we've taken massive strides as the season's gone on. And I mean, when we had a little bit of adversity and injuries and stuff go against us, we responded excellent. So I think if we keep that up and, like I said, keep moving forward, then there's definitely brighter days ahead for us. So first half was helt okej, 1-0. Sebe har gjort bra räddningar och men andra halvlek gjorde de 2-0 och sen rätt kort det var det avgörande, så typ vi försökte göra så mycket bra som möjligt bara. Nu har jag fått en bra uppfattning i ettan, typ då kommer det bli bättre nästa år också tycker jag. Så de trodde inte på oss, men vi trodde på oss själva. Det var ju starkt. Vi har lite otur med domslutet då, kan jag tycka. Vi får ett väldigt billigt rött kort emot oss där, halvlek får sitt andra gula tidigt i andra halvlek. Sen får vi en felaktigt dum straff mot oss då, kan tyckas. Men vi kämpar på genom 90 minuter och ja, vi krigar på hela tiden. Det är alltid bra att få med erfarenheten, det blir mer professionellt och sådana här saker då. Så man lär sig väldigt mycket hela tiden då. Vi känner att vi har varit där i så gott som alla matcher vi spelat i år och vi är ett lag att räkna med.